Fjellnummer 2. 15% av 200 kronor är 30 kronor. Vad är? Ska vi kolla. Ska vi veta andelen. B där, delen. Och C där, det hela. Och det lättaste att förstå är andelen, som jag har sagt, det är hela tiden i procent, i bråk eller i decimal. Så andelen är 15%. Eller 15 hundradelar. I bråktal kan ni göra det med 5, kan ni göra med 5, så 3 tjugondedelar. Det kan ni göra där. Eller 0,15. Då är det andelen. Delen då, och det hela, så här. 15% av 200, det betyder att vi pratar om det hela som är 200 kronor. Och naturligtvis den sista är delen, 30 kronor. Alltså 15% motsvarar 30, men 100% motsvarar